Om det är så att du råkar radera någonting, som jag råkar göra nu. Då råkar jag radera en sida här och så vill jag ha tillbaka den. Så finns det inget uppenbart sätt att ångra sig. Då går man upp här i adressfältet och sen tittar man där det står courses och så finns det ett nummer. Det är själva numret till kursen. Sen tar du bort allting efter det och sen skriver du undelete. Trycker vi enter och så får vi upp det som är raderat i kursen. Här ser jag min innehållssida och då kan jag klicka återställ på den. Och så frågar den ja, det vill jag göra. Och när jag går in på sidorna igen så finns min sida där igen.